Hey, idag jag visa. Sex laddare kommer på resa. Sen varje gång kommer hem och belöm några. Därför jag ska göra sex i ett laddare. Kommer bara en. Fungerar bra. Varsågod och titta. Vi köper den här, kan bygga, laddare, resa, mycket bra. Här USB-laddare, jag köper 50% rabatt. Nu betalar 50 kronor, 3 år garanti och laddar 3,1 ampere. Jag tänker så här. Två stycken USB-laddare. Ta den här batteri. Plocka upp alla batteri. Ska borra två hål här. Och sen skruva fast här. Då jag har sex laddare följer med i ett. Det här är tillverkat Tyskland. Man kan koppla 250 volt. Då man får 5 volt 3,1 ampere ladda. Nu jag provar. Ström. Kontakt här. På. Stäng av. På. En vanlig familj, två vuxen, två barn kan använda det här. Totalt 3,1 ampere, 6 USB. Ser ut så här. 6 USB. En liten familj kan använda det här. Två ampere,
2,8 ampere front end load ดูเส้นได้ยังไม่เก็บหรอก family อุตันบอน direct กับแม่โทร100 volt โทร USB ลาดเลย n ขึ้นมาแฟมันไปไม่เก็บหรอกบ๊ายบายลิกกะที